Lite kort om mig, jag heter Daniel och har jobbat inom UX i, fan jag tänker på det, i 20 år tror jag. Första 10 åren som mer så här väldigt så här kvaldriven, traditionell UX-are. Följde liksom, vet han, Jacob Nielsen var vi stod på den tiden. Åkte till Norman Nielsens Groups konferenser en gång per år. Jobbade jättemycket med både design och research. Ganska mycket förstudier, långa förstudier. Och sen var jag i Austin på South by Southwest 2012 var det väl. Och lyssnade på Erik Reis, han som skrev Lean Startup-boken. Och blev helt golvad av den dragningen. Jag har fortfarande inte läst boken, den ska vara bra säger de. Men den dragningen var golvad med helt och hållet och fick mig helt att frågasätta hur jag jobbade med både UX research och UX design. Shit vad mycket metoder jag använde som förmodligen är waste då. Så från den tiden då så har jag försökt jobba och få in mer liksom datadriven produktutveckling i de projekt jag jobbat i. Och det har varit en lång resa, men känns som att börjar lossna nu de sista två, tre åren. Förra året startade jag ett bolag med två kompanjoner som heter Signific. Vi är ett konsultbolag och försöker då kombinera stora mängder data med growth-metoder, growth-mindset för och i vissa fall att skapa transformation i bolag och i andra fall egentligen bara effektivisera produktutvecklingen och hastigheten som man lär sig idag. Och senaste åren har jag jobbat jättemycket med SVT. Och kan väl bara kort, jag vet att det är några från SVT här idag. Bara uppa lite, har ni möjlighet att komma dit och antingen jobba där eller jobba med SVT eller om ni är konsulter och jobbar där så är det super nice arbetsplats. Jäkligt progressivt liksom, ledarskap. Så. Och sen skulle jag också säga det lite innan, det är ju, jag kommer att prata rätt mycket om kvantmetoder i UX research och tidigare har det varit, jag ska säga att det har varit ganska polariserat inom UX Sverige, den diskussionen. Det är verkligen inte antingen eller, det är klart att man använder metoder efter kontext och problem och så som ska lösas. Men den här dragningen kommer nog försöka marknadsföra lite kvantmetoder som ett sätt att lära sig ännu snabbare än vad många gör kanske. All right. Jag pratade lite om Signific. Vi rekryterar precis den här rollen. Så är ni intresserade av att jobba som konsult med den här typen av metoder, dra iväg ett mail eller det kommer en länk tror jag senare i presentationen. Om idag, jag kommer gå igenom lite kort UX research, vad det finns olika typer, vad finns det för olika kvantmetoder. En ganska detaljerad case study för SVT Barn och även en interaktiv övning i slutet då. När ni får rösta lite på hur ni hade tagit er an lite olika problem då. Och sen lite lärdomar och frågor och svar. Först ska vi köra igång en liten poll, jag är lite nyfiken här. Hur många av er jobbar inom designområdet, inom researchområdet och inom analysområdet eller övrigt? Så får jag klicka i här till höger. Jag tror det dyker upp för er. All right. Ganska jämnt ändå. Okej. Det är flest designers då. Och sen lite mer åt research-hållet. Lite åt produkthållet. Ja, men det blir perfekt. Jag tror alla ni som har de här olika rollerna kommer kunna få med någonting från den här sessionen. Och sen ska jag köra en poll till också. Fundera lite på ni som jobbar med research. Alla gör ju inte det, men ni som jobbar med research. Hur stor andel av den research-tiden lägger ni på kvantmetoder just nu? Den senaste halvåret kan vi säga. Då ska vi se. Då har vi. Ja, men det är ändå. Vad har vi?
84%, 80% kanske, som ändå jobbar med kvantmetoder i UX Research. Kul. Även om majoriteten kanske inte lägger super mycket tid på det. Får se om vi kan uppa den siffran lite efter den här tagningen. Kör en lite kort orientering först. Man gör ju UX Research för att förstå dels attityder. Vad har en användare för attityd? Vad har en användare för motiv? Vad har en användare för känslor för att använda en produkt eller tjänst? Men också för att förstå vad gör en användare snarare än vad den säger att den gör. När man pratar till exempel om attityder. Så man behöver ju helst då täcka in bägge de här. Det beror ju lite på, det beror ju alltid på kontext. Kan man veta mycket om attityder? Är det låg risk etc. Kanske räcker att göra beteende research och tvärtom är mycket som är okänt. Men då måste vi kanske börja med attitydsresearch. Och sen kan man dela upp det här då i kvalitativa metoder och kvantitativa metoder. Och man hör ju lite på namnet här, kvalitativa metoder. Då innebär det att man inte behöver prata med eller ta kontakt med så många användare. Man pratar om kvantitativa metoder. Då behöver man ju ändå komma upp till en viss nivå av användare för att få säkerhet i sina resultat. Så det är en liten förutsättningsgrej där. Men just den här mängden av användare som krävs för att jobba med kvantitativa metoder, den beror ju väldigt mycket på hur hög säkerhet en vill ha då i sina resultat. Och det finns en snubbe här, Christian Rower, han har försökt att mappa ut många olika research, UX research-metoder i en slags matris enligt de här två dimensionerna då. Att du har attitydsresearch och beteende-research på ena axeln och sen har vi då kvalitativa och kvantitativa research-metoder på den andra axeln. Och det jag kommer att prata mest om idag, det är såklart det som ligger till höger i den här matrisen, men framförallt det som ligger högst upp till höger. Alltså, man får lära sig mycket om användares, försöka förstå användares beteende och sen försöka kvantifiera då uppsidor, nedsidor, förändring i beteende, hur mycket slår det på tjänsten eller produktens värdeskapande. Men jag tänkte, innan vi drar igång med exempel på metoder, prata lite kort om för- och nackdelar med de här olika metodtyperna. Kvalitativa researchmetoder är superbra för att identifiera problem i användning. Men sen också då såklart då för att förstå vilka attityder som finns, vilka motiv som finns, vilket beteende som finns. Men inte då sätta ett värde på hur stort är problemet eller hur litet är problemet, hur många har den här attityden. Hur många gör så här på grund av det här motivet. Sen är en stor fördel också att man under en intervju till exempel kan skjuta in uppföljningsfrågor beroende på vilka diskussioner man kommer in i, vad man gräver i. Man kan också ändra fokus direkt under intervjuer och test. Och sen är även att man kan använda det jäkligt tidigt i designprocessen. Det behövs egentligen ingen design eller koncept eller någonting då. Och nackdelarna är ju att precis som även med kvantitativa metoder, att det kräver, jag ska säga att det är lite lurigare med kvalitativa metoder, att det kräver mer erfarenhet och framförallt av tolkning och användningskontext då. Och sen är det svårt att veta hur stort är det här problemet eller den här möjligheten som vi lär oss i intervjuerna. Den kan också vara en utmaning att replikera en helt verklig användningssituation. Det finns sätt att komma runt det, men sitter man bredvid någon eller kör remote och får uppgifter att lösa så är det inte alltid att de är 100% som en riktig stressfri eller stressfull användningssituation. Och min erfarenhet är också att det är, även om man försöker så är det ändå rätt lätt att trilla i fällan att generalisera. Om man kör säg användningstest på 6-7 personer och ändå säger att användarna, det här indikerar att användarna gör den här grejen eller den här grejen när det är otroligt litet och statistiskt underlag. Men en mer liksom erfaren research gör ju inte det misstaget, men jag upplever ändå att det är ganska lätt att tyda lite. Vi går över till kvantitativa metoder, så är ju en stora fördel då att man kan, beroende då på hur många användare man har tillgång till, men ofta kan man
mäta då hur stort eller litet är ett UX-problem eller en potentiell affärsmöjlighet. Man har möjlighet till en liten penning att skala sina lösningsförslag. Du kan testa otroligt många varianter av en lösningsidé då, utan att det kostar så mycket pengar beroende på kontext. Men jag ska visa lite sen hur man kan göra det. Man kan också följa nöjdhet och lojalitet över tid. Och sen så som många jobbar nu för tiden att man, när man releasar en ny variant då, av en tjänst eller produkt, att man bara rullar ut den till ett fåtal personer först för att se om det blir någon användningsförändring eller hur det slår på ens mått som man mäter. Så det minskar ju då risken för att man förlorar pengar eller att det blir väldigt många UX-problem om man testar och rullar ut det för två användare. Och nackdelarna är att det kräver en viss mängd användare och det är inte alltid möjligt att förstå varför ett beteende sker. Kräver kompetens inom dataanalys som kan vara en tröskel. Det kan också vara svårt att förstå allting i en komplex kontext också. Och sen fungerar kvantitativa metoder mycket bättre när vi har en fungerande produkt än när vi börjar från början. Liksom. Men jag tycker att Luke Wroblewski, han sammanfattar det ganska bra. Att usability testing doesn't measure if people use a feature. It measures if they can. Och det är någonting som inte bara på SVT som jag råkat ut för det, men det händer ju nästan hela tiden när man gör kvalresearch liksom. Att va, gör inte användarna vad de säger. Vi jobbar mycket med SVT Play och när vi frågar våra användare vad uppskattar du mest på SVT Play och vad skulle du vilja ha mer av? Till exempel en prioriterad målgrupp av unga vuxna, så säger de att dokumentär, det är det jag kollar på och det är det jag vill ha. Kollar vi sen vad den här målgruppen verkligen gör då, så är det ju kanske snarare inköpt dating reality från USA eller England som verkligen konsumeras då. Det är bara ett exempel, men jag ska säga att när jag jobbade med popularitetsalgoritmerna på SVT Play för ett tag sedan, det finns faktiskt alltså, då var det en gång i veckan dök upp dokumentärer som hade alltså fler unika delningar på Facebook även om de hade unika startare på SVT Play då. Så får vi verkligen visa vilken god smak de har snarare än att konsumera då. Lite sidospår då. Men en annan grej, om vi skulle fråga våra användare, vad har du för attityd kring pushnotiser? Då är nog risken ganska stor att visst några skulle förstå liksom relevansproblematiken, att ge mig riktigt relevanta pushnotiser precis i rätt tillfälle liksom, och lagom tempo, då skulle det vara skitbra. Men skulle vi fråga dem innan, då skulle vi nog förmodligen inte våga utveckla liksom, den här typen av mer in-your-face marknadsföring. Men om vi bara gör det istället och sen ser hur reaktionerna blir. Nu har vi väl, jag tror jag, data för 1000 unika pushar ungefär. Jag tror det är 85% av dem som leder till en upplift av konsumtion av de här titlarna som vi med ganska avancerad relevansberäkning då, kan skicka ut. Så det är två exempel där användare säger en sak kanske attitydsmässigt men beteendemässigt gör en liten annan grej då. Så det är ju en liten risk med att gå och dra för mycket slutsatser med kvalmetoder. Det är att man väljer bort, kanske inte fantastiska men bra idéer. Jag har märkt att ett sätt att komma runt det här, det är att göra undercover AB-test faktiskt. Det som väljs bort i kanske en initial fokusgrupp eller intervjuomgång eller någonting kan vara kul att testa bara undercover för att se det som användarna säger här, är det verkligen någonting som gäller vid riktigt beteende då? Men det funkar inte för alla, men för mig har funkat jättebra då. Men främst då, jag använder kvantmetoder och i synnerhet då AB-test främst för att ta bättre UX-beslut. Det handlar väldigt, väldigt lite om optimering eller konverteringsoptimering, utan jag vill lära mig så mycket. Jag vill lära mig uppsidor, nedsidor, förändringar över tid.
Och sen ju mer experiment och tester jag gör, desto mer uppsidor till UX-hypoteser får jag då, som förbättrar användningen. Sen en annan grej också att det är, vi som jobbar som konsulter, men även andra som har koll lite på platsannonser och sånt, det är en jäkla trend det senaste året om man är UX-researcher eller designer, att det börjar då krävas mer kompetens inom det här området. Och det jag tycker är superkul, att man får den här hela spektrat av metoder, att de börjar bli relevanta, så att det inte är så superkvalitativt. Så kanske då att, om vi kollar på den här pollen tidigare i sessionen här, att det är de flesta lägger 0-10% på kvantmetoder, att det kanske kommer komma upp då till 25-50%. Själv tror jag lagt senaste 5 åren upp mot 70-80% av tiden på kvantmetoder då, även om jag la halva våren på vad är det, 40-tal djupintervjuer, som också är jättehärligt. Och det är ju, där vi ser det främst, det är ju förfrågningar då från svenska bolag som är på en internationell marknad, Spotify, Voi, Klarna etc. då, som vill ha annan typ av kompetens. Men det här ligger ju betydligt längre fram då, i framförallt USA. Lite kvantmetoder inom UX research. Jag kommer gå igenom det här ganska fort. Och dels är det ju enkäter, känner ju alla till. Det som oftast mäter attityden för att kvantifiera då, hur många tycker så. Hur många tror de kommer göra så här. Och lite utmaning, inte alltid, men ofta att det blir ett representativt urval. Framförallt när det är webbenkäter. Kanske inte mer än det är riktat, men via e-post och så när man har mer demografi. Sen är det alltid risk då vid självskattning, att man skriver någonting, annat typ exemplet med dokumentärer förut, eller att man tror någonting om ett framtida beteende som man bara gissar, som inte alls stämmer överens då. Men också jättebra för att rapportera och hitta UX-problem. Sen, några känner säkert till den här Net Promoter Score, NPS, som dyker upp ibland. Det är en väldigt så här förenklad enkät som bara frågar, skulle du rekommendera den här produkten eller tjänsten till en vän då, som man följer över tid för att se hur nöjdheten är med produkterna. Kortsortering är ju säkert en hel del av er som jobbat med inom design och research, som jobbar mycket med informationsstrukturering då. Det är ju lite av en, det är ju ändå en kvantitativ metod om man når upp då till 30 användare, som väl är rekommendationen för att få säkerhet i resultatet då. Men här försöker man förstå det logiska sättet att gruppera information med hjälp av en kortteknik då. Främst för att bygga strukturer av komplex information. Avsiktsundersökning används inte jättemycket i Sverige. Vi använder det faktiskt på SVT när vi testar nytt innehåll. Då liksom man tittar på en man tittar på, man gör en task eller tittar på innehåll, och sen så bryter man mitt i den. Och frågar till exempel då, förstår du vad det här programmet handlar om, eller förstår du vilket land den här personen är i? Sen med det datat då, så kan man klippa om serien eller introt, eller gör det längre eller kortare etc. Kvantifierar också då hur stor sannolikheten är att man vill kolla vidare eller inte. Bra sätt för att testa nya programidéer, men det är alltid det här med självskattningen som är lurigt. Eye tracking känner också många av er till säkert, men då mäter man hur ögonen fokuserar på en skärm och ger lite så här, kanske inte, helst bör man ju kombineras med andra metoder. Men kan ge lite hintar om vad som skapar uppmärksamhet. Om man är designmässigt och har missat någonting strukturmässigt, eller saker kommer i fel ordning logiskt etc. då. Men bra om man kombinerar med AB-tester och intervjuer tycker jag. Klickanalyser eller dataanalys handlar ju om att gå igenom stora mängder data för att se hur användare beter sig. Det är också för att hitta UX-problem och styrkesvagheter i en användaruppgift eller en konvertering, beroende på vilket håll man ser det. Sen oftast kräver den här, jag kommer visa det snart, men oftast kräver den här, för att lära sig hela vägen så behövs det oftast väldigt anpassad spårning då. Det räcker inte att skriva in något analysverktyg som Google Analytics eller Adobe Analytics eller något. Man måste själv sätta upp spårning för att förstå den hela användningen och hela beteendet. Det kräver ju oftast, det är en liten barriär att göra det. Och det jag kommer att prata mest om då är ju egentligen den vetenskapliga metoden för att förstå vad som händer om man ändrar på en
en sak då, att man delar upp användarna i en eller flera spannar. En del får, en grupp av de användarna får ett, så som webbplatsen eller tjänsten eller appen, vad det kan vara, ser ut nu, och så gör man en förändring bara, ingenting annat, så ser man vad händer beteendemässigt då. Och kräver ju oftast en viss nivå av användare beroende på hur säker man vill vara i sina slutsatser. Jag ska säga att den är superbra dels för att validera en UX-hypotes som man kan få antingen från feedback från kunder eller genom intervjuer. Men också rent utforskaranalys är en jättebra metod här. Att okej, vi ändrar på de här sakerna. Vad händer då beteendemässigt? Och så kan det leda till djupare insikt i användares beteende då. Men i samma fall finns nackdelar också. Det kräver att man kan sin förändringskurva. Man förstår kannibalism och sånt. Jag kommer också prata snart om det. Då. Men AB-testning då. Återigen, det är främst en research-metod. Det är inte en optimeringsmetod. Vilket jag tror kan göra att det är en del som har blivit lite rädda för att använda den här metoden. Den har lite dålig klang liksom i UX-communityt. Ja, men det är zero-arbete. Det är sådana som bara vill tjäna pengar snabbt med dark patterns, men det är absolut inte det det handlar om, utan det handlar om att lära sig på ett supersnabbt sätt och också då kvantifiera ett beteende eller en uppsida. Och nu kommer jag gå igenom två case från SVT Barn som jag jobbade med för några år sedan. Och det här arbetet började med att vi funderade i teamet, hur viktigt är det att, och det gäller ju även för vuxna liksom, men hur viktigt är det att en användare hittar till nytt innehåll som de börjar konsumera och sen gilla? Hur viktigt är det? Slår det på lojaliteten? Slår det på nöjdheten? Gör det att du kommer tillbaka hela tiden och tycker att det här är en tjänst som möter dina behov då? Eller är det helt okej att ligga kvar och bara konsumera om och om igen samma innehåll? Sen är ju barnen en speciell målgrupp liksom. Du kan kolla på Greta Gris 400 gånger och ändå vara nöjd liksom. Men stor skillnad på åldrar också. De äldre barn behöver ju liksom större andel nytt innehåll hela tiden. Men det här var ju liksom hypotesen egentligen. Användare som ständigt hittar innehåll som de fastnar för, de kommer ha en tendens att återkomma till sajten oftare än de andra då. Och hur slår då den här konsumtionen av nytt innehåll och så börja konsumera nytt innehåll och inte bara se om Greta Gris eller vad det är för innehåll på nöjdhet och lojalitet då. Och hur svårt är det egentligen att rekommendera något som användaren gillar? Det är lätt att säga bara, men vi gör det lite svårare att hitta tillbaka till det man brukar titta på. Och så ger vi en massa andra förslag. Titta på det här. Men om det ger då risiga förslag som du konsumerar tid i och sen inte gillar, då är det skitrisig UX. Då har du spenderat tid i någonting som inte gav vad det lovade. Liksom. Och så här ser gränssnittet ut. Det är högst upp har en massa bollar. Och det är då personaliserade rekommendationer baserat på den historiken vi har i antingen webbläsare eller app då. Och sen lite längre ner så har vi en rad som heter du har tittat på. Och det är då bara tittare eller program som du har konsumerat i den här klienten. Och sen nedanför där så är det mängder av, det är väl 30-40 rader som då försöker få användaren att upptäcka nytt innehåll. Att inte gå in då på du har tittat på. Men det här är ju en konventionell design som ja, Netflix kanske började med. Men många är vana vid att streamingtjänster ser ut så här liksom. Så det vi främst fokar på här, det är då de som använder den här raden. De ser bara om och om igen det som de brukar gilla. Ett säkert bett, framförallt om du är barn och har skärmtid. Se att du har 30 minuters skärmtid per dag liksom. Det är klart att du väljer något du vet att du gillar. Och sen har vi resten av våra intentioner då och försöka få användarna att utforska. Det är ju så pushat innehåll. Kom igen, titta på det här istället, det här kan bli kul. Upptäck det här också. Och sen har vi, kan man säga, the last resort. Leta delen. Ingenting som jag blev presenterad här
verkar vara intressant för mig. Så då får jag själv gå in och söka om det är någonting jag kanske vet namnet på det. Eller så får jag leta liksom, A till Ö. Så det är ofta, om den här liksom, användningen går upp, så är det ofta då en indikation på dålig relevans. Att letandet läggs över på användaren istället för att vi säger, men det är ju precis det här du ska kolla på nu. Vi vet så mycket om dig så att det är det här som är grejen just nu. Då. Första man gör är att kolla på dataanalysen, de här tre delarna. Och då ser vi att det är 57% av den totala spenderade tiden. Den går då till att se program som användarna redan har sett. Då. Och det kan ju vara att man ser om episoder eller ser en ny episod av en titel man gillar. 14% letar och en tredjedel utforskar. Och då undrar man sig, är det hållbart för vår tjänst att 57% av tiden ses om? Och vår hypotes var ju då, förmodligen är det inte hållbart om konkurrenterna är bättre än oss på det här då, och listar ut vilket innehåll de här personerna behöver och hur det ska exponeras för att få dem att fastna för det. Så första delen är egentligen för att förstå den maxade effekten. Vad skulle hända om vi tar bort möjligheten att enkelt hitta sina favoritprogram? Hur slår det på beteendet? Och då kan vi ju göra research kring det. Då kan vi antingen då rekrytera representativa användare. Vi kan boka in dem, intervjua dem, testa lite olika design. Har vi flyttat ner? Har vi tagit bort den här raden? Försöker förstå då vad skulle hända. Eller så kan vi testa och bara ta bort den här raden då i appen eller på webben då, och se vad händer beteendemässigt genom att mäta. Och alternativ A kanske tar 1 till 2 veckor innan vi får in kvalitativ data då. Kanske tar 30-40 timmar, beror lite på om man har upparbetade kanaler kring det här liksom. Och det är fortfarande osäkert, den här researcharbetet, är det waste eller inte? Och det är precis samma sak om man använder kvantmetoder, är det här waste eller inte? Men å andra sidan går det jäkligt fort att få in första indikationerna på hur beteendet förändras. Och går då, i vårt fall då, med bra infrastruktur då, ganska fort och börja samla in data. Så det är jätteenkelt bara för att se, får vi någon effekt överhuvudtaget? Jo, men 50% de får som vanligt. Här, du har tittat, det är det du brukar titta, du vet att du kommer gilla det här, du har tajt med skärmtid, du kör på liksom, du kommer gilla, fortsätta kolla på Greta Gris. 50%, vi bara tar bort det. Blir det någon beteendeförändring? Så den raden högst upp. Puff. Och då ser vi ju direkt då. Och shit, nu blir det 65% då som utforskar. Och 35% letar då. Och förmodligen, nu vet vi inte, vi har inte gjort någon kvalitativ research. Så där blir det rena killgissningar. Liksom, att förmodligen 35% av de här, det är nog rätt många av dem som till slut då hittar till sina favoritprogram. Och sen är nöjda med det liksom, men det är förmodligen då betydligt sämre UX, för de får den kognitiva lasten ligger hos dem, de får leta och sen till slut hitta dem. Vad fan har de tagit bort, jag gillar. Okej, så varför testar vi då extremerna? Och det är egentligen för att inte missa lärandet i hela spektrat. Nu vet vi, okej, det här är extremerna som vi har att röra oss med, och vad tror vi ligger bäst för oss då, för UX-mässigt? Är det 40% utforskning, är det 50 eller 60 eller 80 eller vad är det för något? 80 kan man inte komma upp till här kanske, men 65 då. Det är därför man alltid börjar med en grej. Det är en riktigt sån mindset-grej att designa inte för bästa UX-sätt, utan designa egentligen för att lära sig då. Framförallt i början av såna här grejer. Och det är, oftast räcker det med, det är ju kontextspecifikt, men det kan räcka med ganska korta experiment för att lära sig, här finns potential, här finns inte potential. Så det är en jätteviktig grej då. Och sen är det bara att fortsätta den här researchen. Ja, men nu kan man dra ner det. 33% får som vanligt. 33% får ingen du har tittat på. Och sen 33% får du har tittat på nästan högst upp då. Så man kör ytterligare en omgång. Samlar in data kring det. Och då ser vi, ja men näst högst upp, ja, men det är lite bättre. Vi får ner andelen som letar, utforskar 40%. Det är nice. 48% ser de. Ja, men det här, nu börjar det likna något. Liksom. Här kanske vi är någonting på spåren. Det är fortfarande alldeles för grunt det här för att veta hela beteendet. Men det är ändå liksom ungefär här vi bör fortsätta experimentera kring det. Men ju mer dataanalys vi gör, desto mer nya research-idéer får vi ju när vi tittar på till exempel hur klick flyttar omkring mellan raderna. Då.
Hur påverkar placeringen av den näst bästa raden, den här populärt raden, innehåll som väldigt många gillar? Nytt innehåll, det påverkar hur den raden ligger i relation till du har tittat på. Mängden rader påverkar. Hur mycket ska vi personalisera raderna, till exempel efter hur gammal du är då? Så 3 test blir till 8 test som blir till 20-30 test. Och det som är fint med den här typen av research är att det är ju jätteliten kostnad då. Marginalkostnaden för att göra ytterligare en lärdom eller en typ av research är superliten. Och det är fint liksom, men hur förstår vi på djupet? Det är ju, vi vet ju bara lite, men så här många, vi har verkligen minskat andelen som letar, fler utforskar och färre tittar om då. Men det viktigaste är då att förstå, vad är det förmodligen vi vill ha då? Jo, vi tror att vi vill ha, letandelen måste ju vara låg. Det annars indikerar ju risig UX. Och sen så hög utforskarandel som möjligt så länge det inte slår då på lojalitet. Så här någonstans tror jag att vi hamnar F-alternativet då. Men det är liksom fortfarande alldeles för grunt de här 3 liksom spannarna av tittarbeteende. Så det man gör egentligen är att man sätter upp massa då mätpunkter eller mått för beteendet. Så alla man kan komma på som man tror kan förklara varför någonting sker då. Och någonting som man kanske tittar på och som känns liksom viktigt i sånt här första test. Och det är ju, men hur mycket tid spenderar du på nya titlar? Då ser man ju, men se, shit, här är ju 56% i ökning, det är superbra då. Men gräver man lite i datat så ser man att lojaliteten går ju ner. Ja, men då ger vi kanske för dåliga rekommendationer. Man testar och testar nytt innehåll, men det är ingenting som man egentligen gillar då. Bounce rate ser man också en indikation på. Ja, men det här var ingen relevant landning som användaren fick. -11%. Ja, ni fattar. Så det här med att lura in en användare i en dålig videostart är ju dålig UX. Att inte hitta det som man förväntar sig också dålig UX. Och jag ska säga, vi mäter ju liksom hela den här genomtittningen. Först är det ju liksom ett budskap, en bild. Det här borde du titta på, det här blir kul för dig. Som kan, ditt löfte liksom. Och sen kan det ske en videostart eller inte en videostart kring det. Och sen när man har kollat lite så kan man mäta om man fastnat för det eller inte, en kvalitetsstart. Och sen vill man ju mäta då genomtittning. Och det här bör man ju normalisera då efter hur långa episoderna och sådär. Och det är lite överkurs. Tittar man istället då på det här alternativet F då, där ser vi en 23% ökning av spenderad tid i nya titlar. Vi ser att lojaliteten är något positiv och ser att bounce rateen är något negativ då. Man går igenom alla de här mätpunkterna som man har satt upp för att förstå i totalen. Vad tror vi är det bästa förståelsen då för beteendet? Och viktar de här lite mellan varandra. Till exempel, lojalitet är alltid jättehögt viktat. Vi släpper ju inte features som drar ner lojaliteten. Eftersom lojalitet är ett mått på ditt senaste besök. Var du nöjd med det eller inte? Så det man behöver titta på då i det här caset för att veta hela bilden, det är dels lojalitet. Den får aldrig försämras, det är bara i undantagsfall. Och mäter man lojalitet måste man ha koll på att göra långa experiment, i vårt fall kanske 3 månader, beroende lite på om man tänker på säsongsvariationer och sånt. Det känner ni till som jobbar med produkter. Det kan vara olika på sommaren och på vintern till exempel. Bounce rate, andel som letar för att förstå relevansen. Total spenderad tid för att förstå totalt upplevt värde. Sen bör man ju helst då bryta ner det kanske i nya titlar, gamla titlar. Och sen hur stor är andelen kvalitetsstarter för att förstå då relevansen i löftet. Och sen genom tittningsgraden för att mäta kvaliteten i hela, från löftet hela vägen till konsumtion då, att man har fastnat för det. Har vi check på de här måtten, då innebär det att förmodligen så har vi då förbättrat användarupplevelsen och vi vet ungefär hur vi ska disponera liksom ytorna. Så det gäller ju det. Ska man jobba med kvantmetoder för research, gäller det verkligen att lägga ner tid på att hitta en uppsättning av mätpunkter då. Det är ett kreativt arbete som berättar hela bilden av användningen då, just i din kontext då. Sen, jag ska inte prata jättemycket om det här, men det är lite överkurs och det är lite detaljerat. Men man behöver också då förstå risker med suboptimering och
kannibalism då, att lägger du till exempel en feature eller en rad i det här fallet, så kanske det bara tar klick från andra delar av tjänsten, och på totalen så ger det inte bättre användning överhuvudtaget. Det kan till och med minska då lojaliteten. Så lägger vi in en ny rad där, populär till exempel, måste vi också kolla jättenoggrant hur slår det direkt på kvaliteten på tittningen i de andra raderna då. Viktig grej, vanligt att man missar första gången man börjar med så här. Så genom att analysera alla de här mätpunkterna så förstår vi också kannibalistbeteendet och risken att vi jobbar på en del av tjänsten som egentligen bara tar konsumtion från en annan del av tjänsten. Ett annat case som rör mer rekommendationer, som också lämpar sig jäkligt bra för kvantmetoder då. Vad bör vi egentligen exponera när vi rekommenderar en personlig rekommendation till dig, en titel, det här bör du titta på. Det är de här bollarna högst upp, då är baserat på din klienthistorik. Har du tittat på många titlar, då är det lättare för oss att förstå vad du gillar. Sen har vi också en issue med, man kanske inte vill skapa för tajta liksom, filterbubblor och sånt då. Så behöver man också ta in det i det här arbetet. Då är frågan, ska vi rekommendera program som är populära och kanske ändå alltid hittas ändå liksom? Det kommer bara ta plats från andra delar av tjänsten då. Och vart går gränsen? Och skiljer den sig för olika målgrupper? Och går det ens att punktera filterbubblor? Alla vill punktera filterbubblor, men går det ens? Det kan vi testa. Vi kan ge svar på talar. Ja, men vi vill punktera filterbubblor. Jo, det kan vi göra. Vi kan rekommendera innehåll inte gilla, men det slår direkt på realiteten. Eller vad det nu kan vara liksom. Och finns det också en gräns i den här långa svansen av innehåll som vad vi kan rekommendera? Eller blir det för obskurt innehåll ibland som har en liten sannolikhet att bli liksom stickig och fastna hos användarens beteende? Och ska man också rekommendera program som vi vet att det är 10% som kommer tillbaka till avsnitt 2 här? Ska vi verkligen rekommendera de titlarna då? Och det är samma sak här. Antingen kan man göra en mer kvalitativ research, eller så kan man då göra en att man testar olika varianter hur man ska ställa in rekommendationer då. Och det är lite samma här då. Gör man kvalitativt tar lite längre tid, svårt att kvantifiera upp och nedsidor, alternativt kvantitativt det går betydligt fortare då. Och det här är någon testen som vi körde då, att vi har ju ett fåtal titlar, ni ser att ett fåtal titlar står ju för en jättestor andel av tittningen. Det är ju julkalender, sommarlov och sånt, och sen så har man mer nischade titlar som ska nå en viss målgrupp som har väldigt, väldigt mycket mindre tittning då. Då vill vi testa så här, antingen originalet då, men allt ska kunna hamna i en rekommendation, oavsett hur populärt det är. Eller hur obskyrt det är liksom. Eller ska, ja, men vi testar att utesluta de 5% mest populära programmen. Slår det någonting ändå på den konsumtionen av de populära programmen? Och tvärtom också. Så vi tar bort det som ligger längst ner i longtailen. Det här riktigt så här nischade innehållet som kräver lite av ett intresse kanske, eller specifik målgrupp. Och också lojalitetstest då. Och då börjar vi lära oss efter ett tag när vi gör det här. Att bara de här fyra testen så ser vi, ja men filterbubblorna, de går nog max att vidga med 5%, och de populära programmen behöver vi nog inte rekommendera. Men vi fattar ju själv då att det här går ju jättelätt att skala. Efter det här blir det ju 7 ytterligare test, 10, 15 etc. Det finns egentligen ingen hejd på det här innan dock, som vi använder maskininlärning för att se hur den här algoritmen bör utvecklas. Sen finns det lite andra case också när vi använt framförallt AB-test för research. Hur släpper man episoder för att användaren ska fastna för dem? Ska vi släppa allt direkt, eller ska vi sprida ut dem över veckor? Hur mycket påverkar luftet med omslagsbilder och sånt? Och när är man som mest öppen för att upptäcka nytt innehåll och testa så? Det är ganska kul. Det är på morgonen. För småbarn är det på morgonen, på helgerna när föräldrarna sover. Då ser man i mobilen, då bara tokökar det. Hur många som testar nytt innehåll. Förmodligen har vi mer skärmtid då, de yngre barnen. Jag ska säga att det här är UX research på steroider. Både då i hastighet, hur mycket vi kan testa, och också då mängden där man får. Vi ska köra en liten övning här då. Det kommer vara 7 case. Och så får ni rösta. Det kommer dyka upp en sån här poll igen till höger. Och då är första caset,
Sorry, jag har tre svarsalternativ då. Ett är, ja, men det är lite komplext det här. Vi behöver nog göra en förstudie. Vi behöver garanterat ha med kvalitativ research i det här caset. Andra alternativet är att gå att det räcker med att AB-testa direkt då. Köra en kvantmetod. Och tredje alternativet, skit i att göra någon research, det bara köra ut med det. Och tar vi första caset, då är det att vi har ju en del nyhetsinnehåll på SVT Play. Om vi tar bort det därifrån och så dirigerar vi alla som landar där till SVT Nyheter, app och webb. Om du hade fått det i ditt knä liksom, som ska lägga upp det här arbetet, vad hade du valt av de här tre alternativen? Och då ska jag berätta lite hur jag hade valt sen. Då har vi, ja, men det är noll som har tagit bara utvecklare och releaser. Det tror jag är en sund inställning. To say the least. Sen har vi 27% kval research för studie. 25% kval research för studie. 76% av att testa som research. Ja, jag hade börjat med en kval research eller för studie. Framförallt dataanalys. För att se lite, alltså det är en sån stor grej, man behöver hålla ett AB-test igång så pass länge då, för att se förändringar. Men jag hade kollat lite, hur stor är konsumtionen av nyheter i SVT Play? Är det någonting som gör att man kommer in till tjänsten som inte skulle ske annars? Hur stor är risken för att losa de här? Är det samma klienter som besöker SVT Nyheters webb och app? Och sen då, som det är många av er var inne på då, har jag AB-testat på väldigt få under en till två månader då, för att se långsiktiga effekterna. Och sen har jag även kompletterat med intervjuer som rör attityder kring hur de håller sig uppdaterade. Jag misstänker att det är lite kontextuellt där, i alla fall innan corona, där, hur konsumtionen ser ut på morgonen, framförallt i kollektivtrafik och så, jämfört med kvällen. Och kan också säkert skilja sig mellan åldersgrupper då. Och sen rekommenderat, ja, men så här står det nog uppsidan om vi flyttar över det till SVT Nyheter. Case 2. Ändra position och färg på videospelarens uppspelningsknapp. Hur hade ni gjort då? Ja, det är ju 98% av att testa. Kanon. Det är ett jättebilligt test och enkelt research-test där man identifierar, blir det något UX-problem om vi gör en för liten eller för konstig position av den här knappen då. Och här behöver man göra approachen, testa liksom jättemånga olika varianter. Och sen, om man ska göra en sån här grej, som är en vital del av tjänsten, det är en sån blocket till att kunna konsumera det viktigaste. Så fort man gör en förändring här, ändå bara rulla ut till väldigt få för att se om det blir någon effekt då. Och här är en sån grej, man måste då naila den här förändringskurvan, att man kanske då förstagångsbesökare kanske har jättesvårt att förstå det, medan sådana som är mer lojala kanske är lättare att upptäcka vad knappen är, eller tvärtom, det vet man inte då. Och sen då att man mäter hela beteendet då, hur många klickar på den och hur många tittar igenom episoden etc. Och framförallt då, som jag sa, segmentera efter lojalitet här, är det någon skillnad? Det har ju lite att göra med intuitivt där, och om en förändring sker, hur fort lär sig användarna förändringen? Förmodligen ingen uppsida alls på den här, men det blir ju en rekommendation då. Gör ni den här förändringen så ser vi den här skillnaden då. Nummer tre, om vi bara skulle byta typsnitt från robot då till publik, det gör vi då. Bara att utveckla och release har ungefär 2/3 av svaren. Jag håller med där, det är egentligen bara att utveckla, men eftersom man vet hur billigt det är att sätta upp ett sånt här test, av ren nyfikenhet så har jag försökt driva igenom. För nästa gång någon diskuterar dels den, ja, men typsnitt har faktiskt sett en påverkan på beteende, då har man ändå lite dataunderlag att gå igenom någonting. Och det kan också vara någon jäkla konstig kontext som man inte har tänkt på. Det kan vara så att det är för någon avstavning som inte lirar på någon jätteviktigt sammanhang. Sen det blir ett UX-problem. Så av ren nyfikenhet så har jag gärna satt upp ett AB-test, men
ni har rätt liksom, i grunden att bara köra. 4. Börja med automatisk uppspelning av nästa video på slutskärmen. Man har kollat färdigt på en episod. Ska man då börja visa nästa episod om det finns någon? Om det inte finns någon ny episod ska man börja visa något liknande innehåll. Det ska man göra liksom. Det är ganska jämnt här. Först gjorde kväll research och AB-testa som research. Ja, det är jämnt där. Jag hade nog också föredragit AB-testa som research. Det är också en ganska enkel test att göra som identifierar UX-problem. Lurigaste jag tror att man ska testa olika logiska regler. Vad kan vara mest användbart för användaren? Till exempel om en säsong är slut, ska man börja med nästa säsong eller ska man börja med annat innehåll om det är sista säsongen? Vad ska man göra så då? Och sen tror jag också man ska behöva testa något typ av sätt och se om man kan stänga av den här funktionaliteten. Och sen jättemånga mätpunkter för det här, för förmodligen kommer det här driva både videostarter och spendera tid. Och då främst då leder det till att man hittar, upptäcker nytt innehåll och lojalitet. Sen är det ju även en, jag ska säga det är en klimataspekt på det här också. Om det bara leder till massa spendera tid och kanske inte någon kvalitet i de tittningarna så blir det ju extra mycket utsläpp också då. Samma sak är jätteviktigt att göra analysen efter lojalitet, olika enheter då, och använda kluster. Det är helt annat beteende om de sitter i en stor skärm och kollar på Apple TV till exempel jämfört med mobilen. 5. Börja med personliga videorekommendationer på startsidan. Nu är ju SVT Play väldigt så här redaktörsdrivet, vissa delar i alla fall av det. Vad skulle hända om man struntar i det? Det beror lite på SVTs uppdrag också, vad vi ska göra, hur mycket vi kan personalisera. Liksom. Men om vi ska ta bort, den så här ta bort delar av den redaktionella rekommendationen där och övergå till en algoritm som rekommenderar, vad skulle ni göra? Då har vi kvalresearch lite högre än avtestning. Det är precis samma grej där. Dels är det ju lite förstå attityder och drivkrafter och kontexter när man vill upptäcka nytt innehåll. Vad är fördelarna med redaktionell exponering versus rekommenderat? Hur tycker man andra tjänster funkar och sådär? Och sen också kanske nu att SVT har inget inlag heller. Hur bra är egentligen, hur bra kan en rekommendation bli utan inlogg? Vad har vi för historikdata per klient? Är det så här fem titlar vi har där eller 25? Hur ser det ut? Sånt måste man gå igenom för att veta hur bra det kan bli. Och också lite kring innehållsutbudet. Hur mycket titlar har vi inom de viktigaste genrerna? Publiceras allt runt julen eller sprids det ut bra under året så att det alltid finns någonting att rekommendera även för sådana som bara gillar nischat innehåll? Så lite sån research. Ganska mycket research har jag börjat med. Och sen efter det har jag kickat in med AB-test då, för att se om rekommendationen når upp till den här relevansen som driver kvalitet i videostarten. 6. Öka logotypstorleken i sidhuvudet. Yes, den är ju egentligen bara att utveckla och releasa. Det lär inte ha någon som helst påverkan på beteende och attityd. Samma sak som förut, det är så låg kostnad att testa. Så av ren nyfikenhet kanske påverka klick utan någonting. Kanske tillgänglighetsmässigt framförallt. Och sista caset då. Om vi gör ändringar i rubrikerna i huvudnavigeringen. Hur gör vi det? Klassiker är ju, ja men, ska det heta tv-program eller ska det heta program eller något annat? Lagga tror jag på den lite här. Men det här är ju ett av de bästa casen. Informationsarkitektur och struktur är ett av de absolut bästa casen för att AB-testa som research. Det går ju att mäta dels genomklippningsgrad men också ofta genom, om man är duktig på dataanalys, om man klarar av att genomföra sin uppgift eller inte. Så det är en superbra metod för att förstå vad som är mest logiskt då. All right, lite så här, jättekort när tiden börjar rinna ut där. Vi ska ha tid för 90 frågor med. Men att tänka på, jag har varit inne på några grejer, men jag tänkte förklara lite mer kring förändringskurvan. Men det är en viktig aspekt, men också att man vågar testa dålig UX och sen att man förstår hela bilden. Den sista har vi pratat ganska mycket om. Men det kallas ju för change curve på engelska. Jag tror det blir förändringskurva på svenska. Men hur vet jag
när användarna har reagerat färdigt på en förändring. Det är ju som alla andra förändringar, vad det nu kan vara, organisationsförändringar och vad som händer. Det blir, ibland kan det vara en initial reaktion som inte alls stämmer långsiktigt. Så gör man då experiment eller AB-test i början. Ja, man gör en förändring och man kan få jättefin signifikans på resultatet. Man ser att ja, men det här vi är på någonting här. Men det kan mycket, mycket väl vara så att man har en viss andel, stor andel lojala användare som bara testar alla nya features som finns då. Och sen inser de efter ett tag att nej, det här det var ingenting. Det var ingenting som löste något problem för mig egentligen. Så det är jätteviktigt då, man gör väldigt många test och ser då hur sina mätpunkter och mått förändras över tid. Och efter ett tag då så förstår man hur långa ska mina experiment vara för just min produkt eller tjänst. Så det är egentligen bara att experimentera fram här tills man har förstått det. Det kan vara lite olika i olika delar av tjänsten också. Och sen den här grejen, jag var lite inne på det, men för att man förändrar sitt design-mindset lite. Jag hade ett case här när vi såg ganska tydligt att de som följde, det var SVT-recepts nyhetsbrev, men de som börjar följa det tenderar att bli återkomma till tjänsten oftare och bli mer lojala. Det kan ju vara på massa grejer såklart, men det är lite förenklat då. Men hur ska vi få fler att följa nyhetsbrevet och förstå nyttan med det? Och då kan man ju tänka sig, men då vi designar för, det ska inte vara in your face, det ska vara kanske kännas lite redaktionellt. Men lite så här. Mera på vårt nyhetsbrev här. Eller vi kanske skjuter upp någonting längst ner när du scrollar. Inte in your face, men det är ändå liksom lite mer... lite lurigare liksom, UX-mässigt. Eller att så här, det krävs att du klickar förbi den här delen för att ens komma in till tjänsten. Och anledningen till att man testar så här, det är ju återigen då, var någonstans i det här spektrat ska man lägga designen? För man vill veta hur slår det på antal signups, kvalitet på signups och även kvalitet på användningen i tjänsten då. Och det är ingenting med naila UX, jag bara veta första gången var någonstans ska vi, det kanske blir lösningen i mitten eller mellan mitten och vänster, men vi måste ändå veta hur stor uppsidan och nedsidan är för alla grejer. Så det är en superviktig grej, den här mindset-förändringen tycker jag, om man jobbar på det här sättet, att som jag alltid jobbat efter, hur ska jag designa bästa UX då till, vilka varianter ska jag testa? Designa för att lära mig mest. Då kan jag lära mig jättemycket av de här. Sen kan jag då designa det som är bäst både för användaren och för organisationen eller affären. Den sista grejen är att man ska vara kreativ och noggrann med mätpunkter för att förstå hela användningsbilden, tycker jag att vi har gått igenom ganska bra. Det var det. Jag tänkte också bara plugga lite för... Om du vill jobba på det här sättet så har vi söker den här typen av både designers och researchers. Och så har man erfarenhet några år och vill jobba i Stockholm, så skulle vara skitkul att ta någon meet and greet för er som är nyfikna på Signific och ta det från där liksom. Och vi kommer också köra ett till webbinar. Kommer fortsätta lite på det här temat då, att men det här låter ju bra eller kul liksom, men hur skalar man det här? Hur organiserar vi vårt utvecklingsteam? Och en av de lösningarna då, det är att starta growth team eller applicera growth metoder i sina utvecklingsteam då. Så vill man vara med på det webbinariet, jag har kört det här webbinariet en gång tidigare, men då var det inte jättemånga som var med, så för er är nya som är med idag, så om ni tyckte att det här var intressant så kan det vara, tror jag det kan vara kul webbinar liksom. Och samma grej, om ni vill få fler inbjudningar till andra webbinar vi kör, så är det bara att signa upp sig på vår maillista. Ska vi se, jag tror att vi borde dykt upp några frågor under sessionen här. Jag ska se, jag har moderator som har valt ut några frågor. Jag ska hitta dem. Okej, nej. Hur argumenterar man internt från exempelvis ett ekonomiskt tidsperspektiv att teamet tjänsten ska lägga tid, pengar på att sätta upp struktur för att utföra exempelvis ett AB-test?
exempelvis gentemot en vd versus att lägga tid på features som ligger i pipeline exempelvis? Jättebra fråga från Patrik. Jag ska säga att det är en fråga om långsiktighet. Att gör vi den här investeringen nu så kommer vi få upp en lärande hastighet som vi inte har haft tidigare. Är vi beredda att göra den investeringen eller inte? Och kan vi i så fall vänta med de här andra sakerna som ligger i pipeline? Så det är mer... det krävs ju jättebra infrastruktur och även så här kompetens att analysera kvantdata för att ens jobba på det här sättet, skulle jag säga. Sen kan man ju börja med en lägre ambition och så, men det är verkligen en sån satsningsgrej. Vi gjorde en grej ganska bra på SVT Barn. Det var att vi gjorde inte så här superstora investeringar först, utan vi sa så här, vi kör en experimentperiod. Vi kör en månad där vi krattar liksom bort allt annat. Typ sommaren tror jag det var. Med så här, eget hackat verktyg. Och ett annat verktyg som tredjepartsverktyg som inte alls var dyrt. Så vi ganska fort liksom. Vi kör liksom 13-14 experiment bara koncentrerat. Sen när vi såg, oj, vi lär oss jättemycket på det här. Då är det också mycket lättare att sälja in den. Det här är så vi jobbar framåt. Man har hela teamet med sig. Man har också massa data kring lärandet, att vi behöver riktig infrastruktur för det här. Nu satsar vi på det här så att vi lär oss snabbare än konkurrenterna. Det är ändå det som är den mest liksom, komparativa fördelen framåt, som många har förstått det. Ska vi se, vad mer? Kan du tydliggöra vad undercover AB-testningar. I vårt fall så handlar det om att göra, alltså inte fråga så här, ska vi göra AB-test, ska vi lägga tid på att göra AB-test för att göra research kring det här, utan snarare man får en känsla att men här har vi missat någonting, vi kommer ta fel beslut om vi inte gör ett AB-test, och sen liksom ha utrymme för det på kanske hackdagar eller liknande tillsammans med andra teamet. Nej, nu gör vi test här ändå för att bara ha ytterligare en datakälla. Är någon mer som har tid till det? Och så kompletterar man då den tidigare researchen liksom, med AB-test-researchen, så kanske blir en annan liksom, beslut designmässigt vad man gör. Hörrni, nu börjar tiden ta slut. Stort tack alla som kom. Jättekul att dra det här. Hoppas vi ses framöver, så får jag önska er en trevlig eftermiddag.